Nej, nej. Hej på er, det är jag som är Emsle och välkomna till min kanal. Long time no see, eller hur? Alltså nu var det länge sedan jag la upp en video på min kanal. Men jag lovar att det har inte varit självmant. Jag har velat spela så himla mycket, jag har haft så mycket inspiration. Men mitt internet. Jag kom hem en dag, det där är något nytt. Jag kom hem en dag ifrån jobbet. Och mitt internet funkade inte. Nej, nu är det bäst att göra svärd här. Och sen tog det nästan 2 veckor innan mitt internet faktiskt funkade igen. Så nu är jag tillbaka på ruta 1. Jag kommer inte ihåg hur man gör någonting. Nej, på den här banan ska... Oj, men här har de gjort om supermycket. Okej, som sagt... Jag har inte spelat på ett tag. Mitt internet har varit helt borta. Här kan vi få en picka ändå. Jag är så ovan med att prata nu igen. Alltså alltid så typiskt. Alltid när jag ska spela in så är det så här, åh nej, det var så länge sedan jag gjorde det här. Oj, oj, oj. Men ja, det var det. Så, nej, gå bort din äckliga häxa. Så, okej. Jag ber om ursäkt om jag blir lite tyst nu. Men jag tänkte vi börjar med att köra lite lugnt. Det är det inte. Men vi börjar med att köra lite Lucky Island. För, tja, jag har inte kört det på länge nu. Och, ja, det är så roligt. Så, nu ska vi se här. Måste jag få lite mat och så. Och sen gör vi en pickaxe. Nej, se, kan ju inte. Som sagt, jag har ju inte spelat nu på ett tag eftersom jag har inte haft någon internet. Då är det lite svårt att spela. Men de här kan... Nej! Är jag dum? Alltså... hur länge... Alltså, ni ser ju, jag har inte kontroll på någonting. Ser ni? Så, poisen, nu är den slut. Vi har ett lucky block kvar här. En sån skit. så att... ja, nej, vi får väl göra som så att vi tar lite block. Så att vi kan ta oss över till mitten. Äta lite. Så, okej, nu hoppas jag... Okej, nu kanske jag sitter och pratar i mikrofonen här. Men alltså gud, vad varmt det är ute nu. Alltså den här tiden jag har varit borta, alltså det har ju varit över 30 grader. Och jag har ett utejobb där jag liksom är ute från 7 till 4. Går bara in liksom på lunchen och frukosten som är liksom en halvtimme var. Och sen liksom är jag ute. Jag har för oftast jobbat där det liksom inte finns någon skugga. Så jag har ju liksom fått... ja. Vad vill du göra då? Varför står du här och kika på mig? Så ja, vi... jag står ju oftast där jag inte har någon skugga. Och... vart är den där? Nu vart det mycket ljud där och jag känner att jag är... Okej, det var en sån där shieldgubbe. Vart? Nej, du. Har du en pilbåge eller någonting? Vi kör så här. Okej, då går vi ner då. Jo, som sagt, det är väldigt jobbigt just nu på jobbet. Att jag är så trött när jag kommer hem. För ofta så gör jag ganska tunga arbeten också. Typ går och klipper gräset en hel dag. Eller typ går med en röjsåg. Ja, alltså jag gör tunga grejer. Alltså jag sitter inte ut och latar mig, om man säger så. Men ska jag se om vi kan ta den här token. Vet inte riktigt vad han håller på med. Men det ska vi nog klara. Vet inte. Oj, oj.
Nej! Nej! Åh! Ni får ha överseende med mig. Jag har inte spelat på så himla länge. Och innan jag fick klippa internet så spelade jag inte så mycket heller. För ja, varför gjorde jag inte det? Det är en bra fråga. Ooh. Okej, men det här är en bana som jag hatar. Alltså, det här är, jag hatar. Den här banan är så tråkig. Alltså, finns ingen värre bana än den här Crossroads. Stone Sword. Vad mycket svärd jag får. Nej, och en sån där är ju ingen rolig att ha. Men vi tar och kör på en chestplate här, tror jag. Och så gör vi mat, det får vi inte glömma. Så, och så... Alltså, varför är det att när man inte har spelat på länge så glömmer man bort alltså såna här basala saker som hur man får upp... hur man snabbt tar maten, hur man... Hur man klickar i. Men, ja, som sagt, jag vet inte vad man säger, men ja, ni får ha överseende med att jag är så himla ovan med att spela. Det känns som jag säger så här i varje video jag lägger upp. Alltså, jag har inte spelat på länge nu, så ha överseende med att jag är dålig. Men nu har jag verkligen inte spelat på länge. Jag har liksom inte ens suttit vid en dator i princip. Jag har faktiskt börjat läst väldigt mycket igen. Det var faktiskt ett tag sedan jag gjorde. Men det har jag gjort nu eftersom jag inte haft internet. Ah, här var ett lucky block. Det kanske vi har något roligt i. Så vi... Ah. Jo, och så... Ah, jag vet inte om jag har lagt upp någon video. Men jag tror att jag har blivit pollenallergiker i år. För... Ja, det har... Jag har varit så täppt i näsan. Och... Så. Okej, okay, åh, nu vart jag så här, what? Klarade han sig? Nej. Han klarade sig. Vi är så här. Och jag fick frozen. Okej, okay, men vi gör så här. Jag som trodde att jag fick han. Åh, vad tråkigt. Det ser ut att jag inte hade någon sån här spränggrej nu. Hopp! Nej! Nej! Alltså gud vilken tur han har. Det är ingen idé att jag använder. Jag kan använda en... Yes! Nu åkte han ut. fast jag fick ju inte killen där då, men... Ja. Där har vi ingen... Wow. Nej, fast du... Det här tar vi. Nej. Okej, det gjorde ingenting. Alltså, jag hatar... Alltså, ja, jag har redan sagt, men... Jag avskyr den här banan. Alltså, den är så tråkig. Så... Ska vi se. Nej, det var en pumpagubbe. Alltså, det är så svårt. Tror han har lite liv... Så vi ska försöka springa i kappan och nej. Det lilla skitkorv. Jag kanske ska äta också. Ah, nej, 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 nej. Okej, vi kör ett sista försök här på Savanna. Den här banan tycker jag faktiskt om. För det är ju faktiskt, jag tror det här typ är standardbanan. För att när de gör så här nya specialbanor, då har de alltid det här stuket. Liksom den här Easterbanan, när de, vid påsk, då hade de ju den här typen. Sen har, de, har vi ju Villager. Någonting som där heter den. Där har de den här stuket på banan. Så jag tror de liksom har... Oj. Har liksom... Ja, ni förstår. Har den här strukturen på ganska många banor. Men jag tycker faktiskt om den här.
Så det gör mig ingenting. Så då har vi gjort mat och vi tar och kikar. Aj, jag tror det ska finnas mer lackerblock. Ja, här. Så får jag säkert en till. Nej, det är frozen. Jo, två pottvandar. Ah, okej. Okay. Yes. Nej, nej. Vilket håll? Ja, du går åt det hållet. Ah, ja, men du kan åka dit. Okej, okay, jag vill inte gå till han. Han hade mycket armor på sig. Men vi... Så... Ser vi så... Oj! Då springer vi hitåt för jag är lite rädd. För han har inte tillräckligt bra armor just nu. Där har vi en knight. Där har vi en gubbe. Vad har han för armor? Men vi går över och tar en av dem här. Så, där fick vi han. oj, oj, vad mycket det där tog. Ah, ta mig inte upp här ju. Nej, du ska... Nej, alltså varför? Nej, varför? Jag hade ju inte... Ah, varför fick jag ner? Alltså... Så irriterad. Ah, ja, det här får bli allting för mig i den här videon. En misslyckad tillbaka... Vad säger man? Ja, det blir en misslyckad match i alla fall. Jag får träna lite mer och hoppas att jag kommer upp. I alla fall, jag var ju inte bra innan, men jag hoppas att jag kommer bli lite bättre än vad jag var nu. För nu var det förskräckligt vad pinsamt dålig jag var. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Om ni gjorde det så får ni jättegärna lämna en kommentar och en tumme upp. Och ni får inte glömma att prenumerera på mig. Så ses vi i nästa video. Det var en superbra dag. Hejdå!